Cykelvänner, välkommen till avsnitt 5 på årets vloggserie. Jag ska ut och cykla nu några timmar, sen tänkte jag hoppa in och köra Monarch och Swift Race, så det blir både långt och hårt idag. Står inte i skogen utan hemma faktiskt. Gruva mig lite grann, 4 grader och regn, det är inte alltid jättekul. Vi har haft så mycket snö innan, så att nu när snön är borta tänkte jag faktiskt passa på att cykla. Trots att det är blött. Vi har ju haft lite vårflod och översvämningar här och där också, men nu kommer från ovan också, så här är väl bara bita i det sura äpplet. Jag menar, blöt blir jag i alla fall, så det är bara att köra på. Jag har på mig i princip vinterkläder för att överleva. Ett bra tips till alla som ska cykla i regn, skaffa sådana här neoprenhandskar. Mina är från Grip Grab, min sponsor. Hur sköna som helst när det är blött och regnigt. De liksom behåller vattnet och isolerar på ett väldigt fint sätt så att man håller sig varm om händerna. Det är väl ingen idé att dra ut på det här, utan jag sticker iväg så jag kommer hem någon gång också, som man brukar säga. Ni kan få se förresten hur nära jag har till närmsta stigen om jag vill nödcykla lite MTB någon gång. Det är inte kanske den bästa stigen, men nära är den i alla fall. Rakt över gatan från där jag bor, där börjar stigcyklingen här. Det är fantastiskt att bo i Falun. Nu kör vi! Ja! Yeah! Vi tar mig ut och börja stigcyklingen med lite hemmastiga från där jag växte upp, gamla berget. Och bort mot Stornkärn, så får vi se vad jag tar vägen. Det var här som jag började cykla skog för lite drygt 20 år sedan. Gamla bergets stigar. Tog vi oss upp här, så körde vi downhill ner, som vi kallar det då. Det är fina minnen härifrån, vacker terräng, härligt att vara tillbaka. I skogen. Jag har kört en timme ungefär. Kommer till en stig som är en bäck, eller en bäck som är en stig. Och sen ger jag med lite tips. Det blir så mycket vatten så att det rinner på stigen. Så tipset är att åka där vattnet rinner. För det rinner oftast löv, smuts och annat bort, så där har man bra grepp. Där liksom allt skit har försvunnit. I sidan av spåren så ser ni, där är det löst och geggigt, men kommer ni till en stig som är en bäck, cykla där vattnet rinner. Ja, det var dagens tips. Nu kör vi! Det går fort när man har roligt. 2 timmar 20 minuter i skogen är klara. Swift Race börjar med en kvart, men det är bara bra för då hinner jag få upp värmen också. Nu kör vi! 2,5 timmar på klockan. Ja,
Swift-racet är slut, passet är slut och jag är också slut. 3,5 timme blev det lite drygt, 3.32 faktiskt. Avslutade med 45 minuter Swift-race på 305 watt i snitt. 324 är en normaliserad effekt för er som gillar att jämföra sånt. Till helgen ska jag köra Lidingö-loppet MTB, det är om 5 dagar. Jag tänkte därför att den här typen av träning kan vara bra inför tävling, att liksom kunna öka och köra på hårt i slutet av pass också, inte bara köra lugnt hela vägen. Så att det var riktigt bra urkrämat idag. Körde 2 varv på London med 2 gånger boxhill på slutet. Första gången gick bra, vi blev 8 man. Andra gången i backen så var tanken tom, så att jag fick vika ner mig och blev 7 till slut. Men som sagt, 3,5 timme. Bra start på maj. Nu kör vi. Lidingöloppet i helgen. Jag filmar då. Det vill ni inte missa. Till Lidingöloppet blir en annan premiär också. Linda och jag har nämligen skaffat husvagn. Så den ska vi inviga där då fredag kväll tillsammans med hennes barn som kommer upp från Skåne. Det kommer bli en vlogg, det kan jag lova. Jag ska försöka filma hela loppet också för den som gillar att kolla på det sånt. Mina tidigare Lidingöloppsvideor har ju varit väldigt populära och jag länkar dem här nedanför om ni vill. Ska du också köra Lidingöloppet? Skriv en kommentar. Hör av dig. Skoj. Vi ses där. Nu ska jag gå upp och käka. Jag är riktigt hungrig. Klockan har passerat 20:02. Det var länge sedan jag åt frukost nu. Vi hörs. Hej.